E, uppgift 9, lös ekvationen. Vi kan börja med den här A som jag har skrivit redan. Om ni har samma bas och det är multiplikation, vad ni kan göra är att adder, addera exponenterna. Ni kan börja med den. 3x plus 3 är lika med 2 upphöjt till 5x. Och när man är klart med den, så kan ni lösa eh, exponenterna för sig. Så vi har 3 som ekohon. Därför att de måste vara lika. Så. Så behöver vi inte negativ, eh, behöver vi inte 3x där så tar jag negativ 3x till båda led. Så har vi 2x är lika med 3 Sen dividerar vi med två. Dividerar jag med två. två. Sen skulle jag ha x, jag skriver upp ett x är lika med 1,5 om ni vill. Eller 3,5. Ni kan hela tiden eh, eh, sätta in x i original. Då. Så har vi eh, två upphöjt till Uh, 3 multiplicerar med 1,5, det är 4,5 plus... Nej. Jo. Plus 3, vad blir det då? Uh, 7,5. Och 5 multiplicerar med 1,5 hoppas jag också att det är. 7,5. Ja, jag tror det. Ni får titta. Men jag tror det. Uh, ska vi ta B? Står här, 5 upphöjt till 3x dividerat med 5 upphöjt till 4 är lika med 5 upphöjt till 5x. Eh, om ni har division och basen är likadan allihopa så kan ni äh, subtrahera exponenter. 3x minus 4 är lika med 5 upphöjt till 5x. Och då har vi samma bas till allihopa redan, så har vi 3x minus 4 är lika med 5x som vanlig ekon. Så har vi negativ 3x, det behöver vi inte, och det här är mindre. Så att den här blir noll. jag har inte ens sagt där att det där är noll också. Så har vi negativ 4 är lika med 2x. Sen dividerar vi med 2, dividerar vi med 2 så har vi x är lika med negativ 2. Så om vi har 3 multiplicerar med negativ 2 är negativ 6 minus 4 är negativ 10. Och Det är samma sak som 5 multiplicerar med negativ 2 är negativ 10. Så vänsterled och högerled är lika så har vi rätt svar på, eller rätt lösning på ekvationen.